större muskler än vad Sollentuna har rent ekonomiskt där. Här är det AIK som går till första attacken. Flaggan kom upp. Bra boll. Nästa boll är också fin in på John. AIKs andra hörna blir farlig. Tror att få kontroll på den där bollen men får det. Piskar in inlägget. Blir som ett avslut. Försöker trampa igenom halva Sollentuna. Får till slut fram den här passningen. Bakom. Som blir riktigt farlig i returen stöt. Durmas passar och titta på det här läget då. Och titta. Här kommer en till. Och här måste väl ändå tvåan komma för AIK. Jo då. Sollentunas backlinje. Andersson kan förlänga den här bollen för Sai rivs ner. Passningen är riktigt bra. Ja, titta. Tjusigt. Lite läskig situation för Blumenthal. Som ändå är. Och få tillbaka bollen kanske från Fusai. Det är.